Okej, tänkte visa lite direktskott. Här är oftast vart jag står när jag skjuter. Och försöker röra mig lite när pucken kommer och så jag har lite rörelse på allting. Och sen när pucken kommer så försöker jag titta innan passet kommer på vart jag har målet. Och sen försöker ha en lugn och skön sving i skottet liksom. Så här typ. Ja. Försöka röra backen i sidled och så att målvakten rör sig i samma rörelse som jag skjuter. Och sen försöka få av pucken av bladet så snabbt det går liksom. Tuskin kenellekään on jäänyt epäselväksi, että KK-24-vuotiaan hyökkäjän Malte Strömvallin laukaus on erittäin hyvä. Kuten KK-maalivahti Juha Järvenpää sanoi, jos askelmerkit osuvat kohdalleen, ei siinä ehdi edes pelästymään, kun heilahtaa. Malte on treenannut laukausta lähes puolet elämästään, ensin kotikadulla, isäpuolen rakentamalla rampilla ja myöhemmin aina treenien jälkeen. Ei siis ihme, että laukauksesta on kehittynyt niin hyvä. Ja alltid tyckt om att skjuta och jag har alltid försökt lägga ner mycket tid på det och träna mycket skott på somrarna när man inte har is och stått på baksidan av huset och skjutit mycket och hela tiden försökt utveckla skottet liksom och jag har provat mycket olika klubbor och nu känns det som att jag hittat rätt flex och vinkel och allting sånt så skottet har alltid varit en stor del av mitt spel och vad jag tyckte om att göra också. Man spelar ju för att det är roligt och jag har alltid tyckt om att skjuta mycket så. Aikaisemmilla kausilla AHL:ssä Malte ei päässyt käyttämään omaa vahvuuttaan niin paljon kuin nyt KK:ssa. Ja sen ansiosta nuori ruotsalainen johtaa muun muassa maalipörssiä. Mutta millaisia ominaisuuksia maalintekijä mailaltaan haluaa? Annetaan miehen itse esitellä mailansa. Ja, nu klubbarna det finns ju flera olika flex på dem. Jag kör med low kick, vilket gör att du får en snabbare quick release då. Ja, releasen blir snabbare. Min flex det är 87. Jag har spelat med mjuka klubbor innan. Så jag har bytt nu till 87 för att jag känner att jag kan placera puckarna bättre. Sen gillar jag att spraya klubban här nere. För att jag vill ha svart ner mot bladet och så vit tejp då. Min vinkel, det är en ganska stor vinkel. Men jag har låg lie så det är vinkeln. I vinkeln här så för att jag åker djupt i min skridskoåkning. Hela bladet är i isen liksom, så jag har mer blad på puck liksom. Så det är vad jag använder. Tycker det funkar bra.